Helskotta har jag hittat hit. Vad har jag gjort? Det är ju helt otroligt. Jobb. Den har jag burit hit. Kaminen. Fönster. Gräver upp alltihop. Oj, oj. Och här i myrkanten rinner det en liten bäck från en kallkälla, tror jag. Där hämtade man vatten. Långt där borta är det en sjö. Den arrenderade jag. Då man gick hit, då gick man över bergknabben på andra sidan myren. Det var riktmärket. Oj, oj. Hela dörren har jag burit hit och tillverkat gångjärn och låsanordning och allting. Och fönster är kvar. Till och med täta fönster med mossa. Oj, oj.
Den här kärpappen är rött också. Burig materialet från en stor plåtterlada ute på myren, men den är väl borta nu. Och här ser man hela jord. Högen här framför. Det är det som man grävde ut invändigt. För att få djup i kojor. Då kan komma in. Men här är ju kaminen nu. Här har de raserat. Mina fina sängar där man sov. Och där i hörnen, de var ved. Och där stod kamin. Kaminen har jag tillverkat själv också. Den här slottekoja är det. Den är från 1876.
Vi tusan vilket jobb. Oj, oj, oj. Där i hörnet, det där måste vara en anordning där de har haft en slipsten. Då slipa lian. Jag vill bara stänga butiken. Rejält lås. Oj, oj. Det här gjorde jag ju för att man skulle kunna sätta hänglåst. Så. Och ett hänglåst där i hålet. Rejäla doningar. Mm-hmm.
borta är sjön. Jag skrämde en tjädertupp som flög rakt över sjön och hunden efter, men sprang runt hela sjön och in i skogen på andra sidan precis där tuppen hade flugit in. Av kärpappen som jag burit hit. Hittar man bilen igen?